Kom igen, 7. Åtta. Nio. Tio, kom igen, vi är halvvägs. Kom igen nu, håll i. Elva. Tolv. 13. Kom igen. 14. 14. Kom igen nu, 5 till. Nej, inte med den svenska. Nej. 16. Du har det här, kom igen. 17. 18. Kom igen. 19. En till. Sista nu, kom igen. 20.